Vi kollar när vi kör! Allihopa, Arvid här och välkomna till video. Och idag kör vi lite MCSG på Prince Island. Så ja, jag har ingen root här, men ja, i alla fall. Vi har William med oss i Skype också, så det är riktigt nice. Eller hur, William? Ja. Yeah. Han sitter ju i intro. Och det är den sämsta territorn ever made. Jag hittar inte sakerna bara. När kommer de ta bort de där kisterna? Tack för ditt gulden äpple. Alltså det är bra support. Du. Tack. Alltså jag måste ha bättre kontroll på mitt keyboard, oh my god. Nej, ska ni hålla på? Jag räckade en kille. GG. Aj, vad åt jag nästan mitt guldäpple där? Det är ju pinsamt om man äter det. Alltså såhär fyra pilar. Sen boom. Satt jag alla på en bil. Nej, den vill jag inte ha. Har du kontroll, alltså sprint? Ja. Ja, just det. Ja. That wasn't nothing. Det här är faktiskt, jag är ganska inte stärkt här. Jag har lite bättre saker, så vi går upp i det här trädet. Och ja, vi har lite problem med alltså recording-sakerna, för att det är dels det att Aydin, han måste bara fixa sitt recordingsprogram och vi ska försöka hjälpa han. Och Williams nätverk, det kan ju lite gå sådär. Jag hade precis en recording, precis. Precis nu hade jag en recording, det är därför jag sitter i intro nu, för jag pallar inte vara med. Ja, så. För att han recordade nyss så det gick ganska bra, och sen helt plötsligt bara hör man hur han kraschar och hör det där offline-ljudet på Skype. I Skype-samtalet, så att, ja. Det tror jag inte, det är inte jättekul att det måste hända, men sånt i livet. Så mycket falskhet. Okej, jag vill ingen fråga om du kunde sjunga, sorry. Va? Ingen fråga om du kunde sjunga. Nej. Alla vet att du är jättebäst på att sjunga, Arvid. Ja, jag vet. Ja. Share the support to me, please. Oj, han är ju stackad. Det är double team här, men... Oj, jädrar. Åh, fuck. Så nu är jag tillbaka. Nu undrar Arvid säkert, har du varit borta? Hejdå! I get my boat in the city. City. Ja! Kolla när vi! Diamond sword. Jag skiter i allt det här. Arvid goes crazy. Jävlar vilken ADHD jag fick där. Förlåt, jag har lite ADHD här. Så att nos. Playing 3, okej. Du vill inte veta, det var värsta häken när du tog typ 5 killar. Så kommer jag där med min clean-up, där med mitt... Arvid, vet du hur man kör clean-up? Absolut. No clean-up. Jag hoppade nyss in i elden. Sen hoppade snyggt, jag Arvid. Riktigt snyggt, Arvid. Alltså, jag är I'm so fancy. You already know I'm in the kid. From LA to Tokyo. I'm so fancy. De kommer teama upp i dig igen. Alltså, annars är jag ju helt dum i huvudet om jag inte gör det. Team. Nu får jag lyssna här igen, så nu mutar jag mig. Nej, så du betyder eller? Är det du säger? Är det du säger? Bitch, move! Okej, tillbaka. Get out the way. Och så kommer man här för nästa, bara... Boom! Bara, ta det hem med vinst! Det är 30 gånger 5.
Det är 150, ja, men, det är väl ganska simpelt. Där vann vi, det gick ganska snabbt där. Men ja, i alla fall, tack för att ni tittade på videon, så ses vi i nästa video. Ja. Hej då!